Vi ska blanda en drink igen. Vi ska göra en Griming Goose. Vodka, absolut inte mindre än 9 centiliter. Idag blir det åka av. Det är någon som har smakat på den här. Jag undrar vem det kan vara. Martini Bianco, 1,5 centiliter. Pickel sky spad. Ja, den här ättiksblandningen som är i pickelsburken i alla fall. Något i den där stilen. Ska vi blanda ihop det här? En cornichon, en hel. Vi kör. Lite skitigt sofistikerad drink skulle man kunna säga. Ja, men absolut, jag rekommenderar det.